Kommer Sverige gå med på krav från Turkiet för att få gå med i NATO? Ska ministrar använda grovt språkbruk mot meningsmotståndare i sociala medier? Och hur ska man tolka de märkliga berättelserna om framtiden i bibelboken Daniel? Det är frågor som vi ska prata om i det här avsnittet av veckans nyheter. Välkomna! Ja, varmt välkomna till det här 50:e avsnittet av veckans nyheter. Jag heter Sara Andersson och med mig har jag som vanligt Sven Almqvist, bibellärare och ledarskribent på Världen idag. Just det. Ja, vi ska börja med att prata om att Sverige har ansökt om medlemskap i NATO. I söndags så meddelade Socialdemokraterna att de hade svängt i frågan. I måndags meddelade statsminister Magdalena Andersson med moderatledaren Ulf Kristersson vid sin sida att Sverige skulle ansöka om medlemskap. Och i onsdags lämnade Sverige tillsammans med Finland in den här ansökan. Du och jag har redan diskuterat själva frågan om medlemskap, så jag tänkte att vi skulle prata mer om processen nu och Turkiets inblandning i det hela. Till en början, vad tycker du om att det har gått så här snabbt? Alltså den snabba omställning som Socialdemokraterna framförallt har gjort här i den här frågan, den är ju märklig. Vi vet ju att det har varit diskussioner i slutna rum från partiledningen utan omröstning. Och det har ju kommit fram då att det ändå gick väldigt snabbt, och jag tycker det är märkligt faktiskt. Det är mildaste ord jag kan ge. Mm. Hur mycket tror du att Socialdemokraternas snabba svängning i frågan beror på att de inte vill att det här ska bli en valfråga? Det tror jag är en förklaringsmodell. Man vill inte att det ska bli en valfråga, men man lite skjuter sig i foten. Va? Därför att jag tror alltså att det finns ganska stora grupper inom socialdemokratin som faktiskt tycker det är en jätteviktig fråga och som känner sig överkörda i detta, men kanske lägger sig röst på Vänsterpartiet. Ja, jag skulle just fråga dig, vad tycker du om att svenska folket inte har fått säga sitt om det? Inte i en folkomröstning i alla fall och inte genom ett val då den här frågan har varit aktuell. Nej, men alltså det andas ju nästan någon form av panikåtgärd här. Och jag tycker att man bör faktiskt ifrågasätta den processen. Jag menar, här har ju två partier vänt sina väljare ryggen. Alltså man valdes ju in, och jag tänker Socialdemokraterna som har nämnts och även Sverigedemokraterna. Sammanlagt är det ju nästan hälften av den valbara befolkningen. Som man ju gick in i valet förra valet med att man är NATO-påståndare. Och nu har man då snabbt vänt och blivit positiv till NATO. Så att det är ju, svek kanske är starkt ord, men det är ju ändå en förändring. Men är verkligen svenska folket kompetent nog att fatta beslut i en sån här komplex fråga? Demokrati bygger ju på att man väljer representanter som ska föra den kompetenta handhavandet, men spegla min åsikt. Och nu har ju halva befolkningen fått representanter som har bytt åsikt under resans lopp. Och det är ju anmärkningsvärt. Mm. Ja, när vi diskuterade det här sist så uttryckte du farhågor kring att Sverige skulle gå med i samma allians som Turkiet. Men nu verkar det själva verket vara Turkiet som inte vill ha med Sverige. Vad säger du om det? Ja, fast det synliggör lite problematiken med ett... alltså, Turkiet är den bråkstaken i NATO-klassen. Alltså, man är ju ett helt annorlunda land gentemot de andra 29, kan man säga. Det är ett land med stor muslimsk befolkning och... där man bråkar med USA därför att man inte får köpa vissa stridsplan. Man är i konflikt med ett annat NATO-land, Grekland, vars luftrum man kränker. Man köper robotsystem från Ryssland. Alltså, så att här är ju det problem, menar jag, att jojna ihop en sån konstellation med till exempel Turkiet som en aktör. Va? Mm. Nu kan man inte utesluta NATO-länder hur som helst, men varför tror du att Turkiet ändå har fått vara med i den här alliansen? Alltså, Turkiet har en förhållandevis stor armé och gränsar ju också mot Ryssland. Och, så att man räknar Svarta havet i alla fall. Så att det är klart att USA har sett det som en fördel att få med dem i NATO, men för vår del att trassla in sig i NATO, nu ställer ju Turkiet krav då på att... alltså, Erdogan är ju en spelare som har höga odds alltså, och han vill få någonting för detta. Mm. Så är det, va? Han är ute efter någonting, och nu ställer han krav på Sverige, inrikesmässiga krav, att vi ska liksom, ja, skicka iväg ett antal kurder. För kurder är ju rött skynke för Erdogan då.
Så att, precis, han tycker att Sverige är en fristad för kurder som är med i PKK, som är terrorklassen. Jo, jag vet det. Och jag menar, men plötsligt ska någon annan... Det här bevisar ju dilemmat, va? Om vi släpper vår alliansfrihet, då ska alltså någon annan lands president i det här fallet ha inrikespolitiska åsikter för oss. Jag tänker på den politiska vilden, vänsterpartisten som ju är politisk vilde, Amineh Kakabaveh. Hon är ju själv kurd. Och hon släppte ju fram Magdalena Andersson. Och ska vi nu då göra någonting som jag tror hon är väldigt negativ till? Alltså det visar ju komplexiteten i detta. Jo, men ska man verkligen ta hänsyn till en enskild riksdagsledare? Nej, men man ska ta hänsyn till landet, va? Och har vi haft alliansfrihet i 200 år? 200 år. Framgångsrikt koncept. Om man nu ska ändra, det är ett stort paradigm. När Sverige inte längre är alliansfritt. Och så gör man det på ett sätt som egentligen snabbt går över en demokratisk process. Ja, men det andas inte sundhet, tycker jag. Mm. Hur långt tror du Sverige är berett att gå där för att möta Turkiets krav? Bara att du ställer den frågan visar ju egentligen hur udda det här är, va? Vi måste alltså på något sätt gå andra till mötes för att kunna få vara med i den här klubben. Då. Jag hoppas ju inte att vi går till mötes det, va? Mm. Men tror du inte att politikerna bara vill Sveriges bästa, att skydda Sveriges befolkning? Det är klart att vi får önska att de vill Sveriges bästa, men det vill jag med. Och det vill vi som är mot NATO också, Sveriges bästa. Mm. Vi ska avsluta diskussionen där och påpeka att det här är din åsikt och inte hela tiden. Absolut, och jag har respekt och förståelse också för det andra perspektivet. Men jag tror inte det är en vinst för Sverige, faktiskt. Mm. Vi ska byta ämne. Och då handlar det om hur svenska ministrar uttrycker sig i sociala medier. Vänidag har gjort en granskning av hur justitie- och inrikesminister Morgan Johansson skriver på Twitter. Och hur klimat- och miljöminister Annika Strandhäll uttrycker sig. Och det visar sig att det förekommer svordomar, grova verbala attacker och nästintill lögnaktiga anklagelser mot högerpolitiker. Morgan Johansson skriver exempelvis att moderatledaren Ulf Kristersson håller på att radikaliseras och att han är mjuk som en klick rumsvarmt smör. Och att han ger SD-ledaren Jimmy Åkesson allt han pekar på. Annika Strandhäll skriver exempelvis: den SD-fjäskande nihilisthögen saknar verkligen botten. Och återger en tweet där det står att det högern vill göra med Sverige liknar en skräckfilm. Båda ministerna försöker koppla Moderaterna och Kristdemokraterna till nazism. Och de går också ett angrepp mot journalister som uttrycker en annan linje än Socialdemokraternas. Vänidag har sökt ministrarna, men de har inte velat svara på varför de uttrycker sig så här. Vad säger du om det här? Alltså, det här är tragikomiskt nästan. Alltså, när jag läste den här artikeln som vi då skrev i tidningen Världen idag, så fick jag en flashback på tidningen Mad fanns när jag var ju unga, för den finns kvar, alltså, där man ser små barn som är klädda för stora vuxenkläder och beter sig tokigt. Alltså, det här är ministrar vi talar om. De representerar inte bara sitt parti, de representerar Sverige i sitt agerande. Så att det är ju sandlådenivå. Och när du citerar nu, du citerar ju inte svordomar, jag är väldigt, väldigt glad för att du inte gör, va? Alltså, vi försöker lära våra unga människor i Sverige och skolan att man ska vårda sitt språk. Det speglar någonting, speciellt om man ska ha internationella kontakter. Och så har man ministrar som beter sig som berusade tonåringar. Jag tycker det är skamligt för Sverige, faktiskt. Mm. Men du brukar alltid vara för det fria ordet. Ska man inte få uttrycka sig hur man vill? Man får uttrycka sig som man vill, men man får också ta konsekvenserna av det man uttrycker sig. Så att det här är ju mina representanter. Det är ju inte bara socialdemokratiska representanter. Men vi behöver ju uppträda statsmännamässigt när man har sådana positioner. Och värdigt. Man ska självklart ha åsikter om höger nu om man har det som socialdemokrat. Men man ska göra det på ett värdigt sätt. Det är ju ovärdigt. Och var finns de socialdemokratiska statsmännen som Hjalmar Branting och dem som var landsfäder som tog hela riket i sitt ansvar och inte bara sådana här sneda partipolitiska perspektiv? Nej, jag tror att det är goda socialdemokrater skakar på huvudet. Men kan det inte krävas att man tar till ett kraftuttryck för att ett budskap ska nå fram? Ja, men nej, det ska man inte, därför att du förstör budskapet om du använder kraftuttryck och så vidare. Det är ungefär så här, va? Brist på argument, kasta så mycket skit som möjligt.
Och det är ju det här med att använda nazistkortet. Jag menar, alltså, det är ju Putins variant. Han använder ju nazistkortet i Ukraina. Och nu använder de här ministrarna det mot sina motståndare. Det är inte snyggt alltså. Mm. Men det finns ju politiker på högersidan som också uttrycker sig väldigt starkt och grovt i sociala medier. De ska absolut kritiseras. Precis på samma premisser. Nu är de inte ministrar. Kanske blir det efter 11 september. Men nu är det ministrar jag betalar om. Och är man en minister så är man det för hela landet. Och då ska man agera därefter. Så skam, tycker jag. Mm. Vad tror du att det här får för konsekvenser? Ja, men ökat politikerförakt, självklart. Ökat politikerförakt och nedgraderande av historiska fakta som nazism. Nazismen var fruktansvärda saker. Så skulle alla som har judisk påbrå borde reagera jättestarkt att man använder nazistkortet överallt. Det ska vi använda mot äkta nazister och nynazister. Inte mot såna här saker. Det är helt vansinnigt alltså. Det förstör den politiska debatten. Mm. Och att man inte svarar när nu tidningen har frågat om svar. Det är arrogans. Mm. Vi ska byta ämne. Mm. Ord och inga visor här alltså. Ja. Jo, vi ska byta ämne. Ja. Och då handlar det om en teologisk fråga om en bok i Bibeln som har lite märkliga syner. Mm, vi har fått in flera teologiska tittarfrågor den här veckan. Men eftersom jag förra veckan utlovade att vi skulle fortsätta prata om det profetiska får vi vänta lite med dem. Idag tänkte jag att vi skulle fokusera på den bok i Gamla Testamentet som heter Daniel. Mm. Som i alla fall delvis skulle kunna syfta på vår framtid. Daniel var en ung judisk man som togs till fånga av Babylon. Och där blev han så småningom mycket framgångsrik. Han är mest känd för berättelser om drömtidning och att ha kastats i lejongropen. Men lite längre fram i Daniels bok så får han några märkliga syner som sägs i alla fall delvis syfta på en avlägsen framtid. Vi har inte tid att återge de här synerna i sin helhet, men det handlar om djur med vingar och horn. Det handlar om en gammal man som sitter på en tron och änglafursta som är i strid med änglar. Hur ska man tolka allt det här? Man kan ju tolka det ljuset av den historia som ändå har skett. Och de här djuren är ju beskrivningar av fyra världsriken som vi också vet historiskt skedde. Babyloniska riket, med det persiska riket, hellenistiska riket och sen kom romarriket. Så beskriver han det i olika djurformer. Det gör vi än idag. Vi talar om den ryska björnen, den kinesiska draken. Så att, men han ser syner som i bildform. Och en bild säger ju mer än 1000 ord. Så att, det var ett sätt att uppenbara framtiden som är begriplig genom alla århundraden. För Daniel var ju alltid de här synerna framtid. Men hur kan vi veta vad som redan har hänt? Vad som ligger i vår framtid? Vi vet ju att Messias har kommit för hela Nya Testamentet. Och, mycket... och det beskrev han då? Ja, han blev bland annat den gamla mannen som han ser på tronen i Daniel 7 kapitlet. Det är ju en bild på Gud som sitter på tronen med omgärdad av enorma änglamängder. Och så kommer en människoson framför denna mäktiga Gud. Och så får den här människosonen alla makt och alla riken. Mm. Men hur kan vi veta vilka jordiska riken som de här djuren representerar och vilka som ligger i vår framtid? De är ju häpnadsväckande bra beskrivna av det vi vet. Till exempel så beskrivs det hellenistiska, det grekiska riket, i termer av en geopard. Geoparden är känd för en sak, snabbhet. Det hellenistiska riket med Alexander den store som sin general är känd för en sak, en enorm snabb expansion. Så att häpnadsväckande bra beskrivningar av de här rikena. Mm. Det beskrivs i den här boken hur Daniel blev förskräckt av de här synerna. Varför tror du att han blev det? Han hade inte förväntat sig dem. Och det var ganska mäktiga upplevelser han fick. Alla gånger människor möter änglar i Bibeln blir de förskräckta. Så därför är alltid ängens första ord. Var inte rädd, var inte förskräckt. Det är det med Daniel. Mm. Vi får sätta punkt där och fortsätta diskussionen nästa gång. Ja. Då vi ska prata om vad Nya Testamentet säger om framtiden, nämligen boken Uppenbarelseboken. Mm. Men det blir först om 2 veckor, för nästa vecka är det Kristi himmelfärdshelg och då kommer vi inte med något avsnitt. Tack så mycket Sven för att du var med oss. Och tack till er som har tittat. Har ni förslag på frågor som vi ska ta upp får ni som vanligt gärna mejla dem till oss. Och vill ni fördjupa er i de här ämnena är det bara att gå in på vår hemsida eller teckna en gratis provprenumeration på Världen idag som det kommer lite information om strax. Ha det bra!